Jaha, nu får ni gissa var vi är någonstans idag. Det är en vit fasad och en blå himmel. Och året är 2023! 23! Än så länge. Hallå! Hallå! Vad fan? Spelar du inte in den? Hallå! Just ja! Nu är jag tillbaka. Nu är jag igen. Och idag kommer det hända något riktigt coolt. Ja. Det sägs så. Ja. Vi får inte säga för ägaren vart vi ska. Nej. Hon vill inte vara med i filmen eller... Ja, vi får inte säga vad stället är. Nej, men däremot så riktigt sjuka saker har hänt. Ja. Det är en sommarstuga och de har fått typ en skepnad på övervakning där. Och väldigt tydligt också. Ja, så den är helt sjuk. Och när de skickar den till mig och... Ja, man ser den och sen en skugga. Mm. Och det är ju någon larm så då börjar han spela in övervakningen. Så han blir väckt av den här och sen kollar han på övervakningsfilmen. Då är det en blå skepnad som går fram och tillbaka. Blåvit skepnad som går fram och tillbaka. Och efter den så kommer en mörk skugga och ställer sig så man ser halva kroppen. Ja, så han tittar typ ut genom fönstret. Typ, så. Det är riktigt sjukt. Men det ska vi i alla fall. Och vi är halva gruppen, det är killarna i gruppen. Ja, det blev så idag. Så det är professorn, Frankenstein, Bullen, Spökungen och Spiritboy. Just det, han har helvete på grund av det. Ja. Men nu tänkte vi packa in och sen ge oss. Ja, syns efter vägen. Ja. Hallå, hallå! Jaha, då är det dags för lite spökjakt igen då. Jag har på mig spökjakt Sverige-kostymen. Jag vet inte riktigt vart jag ska någonstans. Jag har fått en karta utav John. Har jag varit på, ja. Jag har fått en karta utav John då vart jag ska åka. Så jag tänkte vi följer den. Så får vi se vart det hamnar. För jag är lite osäker, vi skulle träffas där. Jag har åkt en liten bit, men vi har en liten bit kvar. Så, ja, jag vet inte. Vi får se vad som händer. Jaha, då ska vi väl vara framme här någonstans. Jag vet inte, jag har lite svårt att tyda kartan, men kan det vara här? Då så, då tror jag vi har kommit fram dit vi ska, men jag tror vi har lite mer kvar. Ni ska få se på kartan. Det fattas en bit här, det går sönder. Det är John som har ritat den här. Ja, jag åker härifrån. Så jag har åkt hela vägen här. Och tillbaka. Jag ska inte åka hitåt, skrev han. Sen ska jag åka hit. Och sen är det som en, jag vet inte, det ser ut som en trappa här. Ja, nu ser vi hur han ritar. Norr i alla fall ditåt. Så, det saknas en bit här. Säkert den viktigaste. Ja, här ser ni. Det är en trappa. Kan det vara den han menar? Vi går ner här. Så då är vi nere här. Se där, trappan. Jag vet inte vad de vill med att jag ska hit. Det får vi väl se. Det verkar rätt folktomt här i alla fall. Kan det vara den här biten som saknades på kartan? Jan! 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 Jan!
Jag vet inte om... Hallå? Hallå? Nej då. Just nu är jag, vad heter det? Det heter Sala silvergruva. Och det var här jag hade spökjakt med Spökjakt Sverige för första gången. Det är snart 2 år sedan. Så i 2 år har de stått ut med mig. Nej, det är jävligt kul att få hänga med dem. Så den här tröjan, den börjar ju med, nej, nu glömmer jag bort ordet bara för det. Så den här tröjan, Spökjakt Sverige, den börjar jag med stolthet. Men som sagt, här var det första stället jag var med på deras spökjakt. Och det var riktigt häftigt. Nu ska jag gå upp de här trapporna igen, så ska vi åka vidare. Och träffa på herrarna på ett annat ställe. Vi ses! Nu kommer ett ansikte som jag känner igen. Där kommer ett ansikte som jag känner igen. Fan vad tidig du var. Jag trodde att du skulle vara först. Tja, är det bra? Ja, det är bra. Ja, var länge sedan man såg dig? Ja, det var länge sedan jag var uppe också. Ja, det var det. Fan vad kul. Det här blir riktigt kul. Ny spiritbox. Ja. Ny högtalare. Rusfilter ska prova sig. Ja, det blir riktigt spännande att se vad det är för dig. Ja, Klasse kommer med en portalbox. Nej. Jo, han har byggt. Åh. Oh. Nya prylar. Mycket MVP natt. Ja. Det verkar vara ett riktigt bra ställe också. Där. Ja, jag vet ingenting. Ja, du får... jag har sett filmen. Ja, det där klippet. Ja. Här kommer nästa tomte. Jajamän. Hejsan. Hej. Idag är jag snabb med kameran. Idag är det min tur. Är det du som är kameraman idag? Ja, idag blir det. Ja, jag tror det blir fler som är kameraman. Jag tror det, va? Jag är också med kamera. Vad kul. Hej. Tjena, tack för senast. Tack själv. Ja. Tjena. Det var jävligt länge sedan. Ja, det var länge sedan. Ja. Det blir lite mellan. Vi snackade John, det var ett år sedan. Ett år sedan? Ja, som vi spökte jägar. Vi har liksom inte klaffat ihop. Antingen har han jobbat. Eller också har jag. Det här är ett år sedan. Vart var det sist? Tänkte jag att det är snart 2 år sedan jag träffade John första gången. Här är Sala silvergruva. Nu i årsskiftet. Jag hade gissat så hade jag sagt ett år sedan. Nej, det är 2. Ja. Det är 2 år. Det är sjukt, det är 2 år. Ja, det är sjukt. Ja, det är sjukt. Fan vad tiden går. Ja. Nej, fan, jag kommer inte ihåg vad fan stället hette nu. Ja, var inte det tågstation? Jo, det kan var det sista eller? När vi var inne i skithuset, bajshuset? Ja, det tror jag faktiskt. Prästgården? Ja. Där vi öppnade frysen och låg mat. Eller var det någon gång efter? Alltså, nu börjar man blanda ihop allt. Ja. Det blir lite rörigt. Det blir det. Och ändå åker man inte på så mycket. Nej. Nej, vi var ju iväg här bara några månader. Ja. Men nu har ni sett filmen och sånt där som man skickade? Ja. Det är jävligt intressant. Det är det, verkligen. Den är ju ganska oförklarlig också. Ja. Och just att man ser figuren och sen går larmet igång. Ja. Och sen blir det en skugga som tittar fram. Ja. Som går igenom 2 rum. Ja. Mm. Alltså det... Ja, det går inte förklara. Nej, jag kan inte förklara. Nej. Här kommer nästa. De 2 musketörerna. Ja. Hallå! Hallå, hallå! Äntligen, vi har stått där sedan 12. Ja, det är bra. Tja, det är bra. Hej! Hej! Tja! Tja!
Nej. Vad länge sedan. Bullen. Ja, du ser. Oh, hej, Klasse. Kolla, tjejerna missar mig. Hallå! Ja, kolla. Har du festlöst? Ja. Hon skallar mig. Hej! Det är kallt. Hej! Hej! Kul att kissa. Men du? Jag vet inte. Nej. Men de alltså kommer, vi får inte filma dem. Och, nej, nej. Vi ska på undan kameran. Ja, men vi... Ja. Men, och sen får vi inte säga... filma. Ja, ja. Vi får inte säga vad vi är någonstans. Ja, vi är här kan man säga. Vi är här. Vi är här. Ja, jag har sagt det här, men det får du klippa bort sen. Johan, vad ska vi göra? Johan ska sätta dig. Johan är inte här. Han är här. Johan är inte här. Han är här. Han är här. Är här. Ja. Nej, men så illa låter jag väl inte. Men du, jag har sagt att du har varit väl någonstans på den här, så du får klippa. Ja, vi, det är ett pip. Ja. Vi är absolut inte. Nej. Nej. Det har vi sagt hela tiden. Vi ska inte. Jag vet inte, det är en ny grej också. Som storken har slutat. Han är nästan medial, så vi kommer skicka en 2 veckors kurs. Medialutbildning. Nästan medial. Ja. Vad innebär det? Vad gissar du rätt på? Hela laddning. Tiden. Ja. Vad gissar du rätt på? Ja, vi håller på att ladda i bilen. Ja. Ja. Jag har haft rätt hela tiden. Jag har sagt, vad gissar du på att det är liksom? Nu kollar vi igen. Ja. Är du medial? Ja. Ja, det kanske du är. Du känner ju mycket. Ja, jag känner ju dig. Nej, men så det blir 2 veckor medialkurs. Föreningen står för allt. Ser du den här bollen? Ja, vad känner du? Nu måste jag jobba lite också. Jag vill spöka med en högsta hög person. God dag. Jag är lite frusen. Frankenstein har sett förut. Det gör det? Ja. Professor, taggad. Hur länge sedan hon är? Ja. Varför väljer jag allt de kallaste kvällarna för? Ja, har du med dig kläder? Ja, men jag hoppas att man har hela fönstret också. Mm, det är sjukt. Så har vi spelat boll. Och då har ni kanske sett i vloggen. Då var det ju Sara Stenberg då. Och du har 12. Jajamän, jag har bytt om. Ja. Nice, nice. Är det våtdräkt då, eller? Ja. Hej då. Tror inte på någon här. Jo då. Alla bara ljuger. Nej. Jag ser, jag hittar bra. Jag tar fan fuktmätaren. Det har du uppe till. Nu har ju Bullen redan varit runt och presenterat allihopa. Men... jag glömde mig själv. Ja, det gjorde du. Jag heter Bullen. Ja. 45 år, gillar... Är du så gammal? Bullar. Ja, jag får fråga mig. Jag gillar bullar och sol. Du har gjort ett schema. Ja, jag har suttit en vecka. Ja. Planeringar. Mm. Och jag tänkte ta på PowerPoint, men... Va? Ja. Vi skulle köra flanellograf, sa vi. Åh, herregud. Allting noterat på det där. Ja, här står det. Punkt för punkt. Presenterar video, berättar och visar vart. Sen står det klockslaget till och med. Ja. Spökjakten kommer att dra igång klockan 22 här. Ja. Bara EMF. Wow. Och sen varje kvart då kommer vi dra fram ett nytt instrument och presentera det sen, tills alla instrument är klara. Ja. Nej, men så vi drar ut på natten, annars kommer man ju plöja av allt. Och sen kommer vi vilja åka hem. Så det står här, det är ett schema så här, ungefär. Sen kan man ändra. Det ser ju ut som en karta som jag fick ut av honom. Du ser, man ser ju inte var det står. Mm. Ja. Ja, det. Har du fått en karta? Ja, men det får du se sen i bloggen. Klipp. Du, jag tänkte... är det indelning i grupper eller? Nej, jag tror... Det blir nog lite svårt. Jag tänkte att du kör killarna mot tjejerna. Ja, vi får väl se hur kvällen blir. Ja. Det kanske sätter igång på en gång. Ja, eller så händer ingenting. Nej, precis. Man vet inte. Det är första gången man ser så tydligt att det är en person som går runt och det är en svart skugga. Mm. Det har ju inte jag sett så här tydligt. Nej, men häng med in så ska ni visa det. Det är en sommarstuga som ser väldigt mysig ut. Mm. Den är inte så stor. Den har sovrum, vardagsrum och kök. Det har ju hänt saker, kan man ju säga, i hela huset. Ja. Fotsteg.
Sen har han hört sitt eget namn som han kallades, som bara han vet om. Vi vet inte om han inte sagt namnet till oss. Nej, vi vet vad han heter i nutid, men inte det namnet, så det ska vi försöka få fram. Och då satt han i soffan här och kollade på film, och då har han sitt namn här. Det var gången att vi söker det. Så han går dit och kollar. Övervakningskameran sitter där ute. Det är de här fönstren man ser. Först den här blåa figuren som lyser i blått och går fram till åka. Och här tittar du fram en skugga. Jaha, nu jobbar det febrilt här med övervakning. Alltså nu spelar kungen, springer min krasse. Ja, det var någon väck. Ja, det var någon väck på slag. Titta här, här. Det här är inte så bra när man lindar upp dem. Ja. Vem har gjort det? Det har jag ingen aning om. Nej. Jag känner ingenting. Det är inte jag. Nu har vi in här. Här har vi lilla professorns hudda. Nu sitter de. Nu väntar vi med. Nej, också har det hänt någonting med den kameran också. Ja, men vi provar. Vi har en skarva nere. Det är provat. Kasta hit en skarv. Här, en ny skarv. Ja, ni har sett någonting i övervakningen redan. Ja, här var det som en ljusgestalt. Som kikade fram och sen gick han tillbaka igen. Både jag och Frankenstein såg det. Ja, när vi spelade inte in. Nej, såklart. Ja, men jag har sett fler. Vi har spelat in det också. Åh, oh, fy fan. Han är helt slut. Han har inte börjat. Schemat. Jag ska börja reda på schemat. Ja, schemat måste jag. Ja, kolla. Jag har satt i batterien här. Sådär. Nu håller vi på här och kollar batterin. Allt under kontroll? Troligtvis inte. Ja. Oj, nu är det schemadags. Ja. Presentera video, det har vi gjort. Ja. Berätta och visa vad som har hänt, det har vi gjort. Mm. Montera övervakning, värmekamera, väderpuckar med mera. Det har vi gjort, fast vi skippar väderpuckarna. Vi dricker lite kaffe nu och sen sätter vi ut lite triggers och rampods och kattbollar och allt möjligt. Och sen drar vi igång. Med kaffe först. Japp. Mm. Så kan vi bara hålla och alltid med spellbox och ouija board och sånt där. Den där, min. Om de använder den. Normalt så är det bara i min kopp. Vad du har gjort med din kopp? Ja, jag vet inte. Har du tagit in den då? Jag tog in min kopp. Ja, men då står Bulle. Vart är din kopp? Ja, där. Men jag har köpt bullar också någonstans. Ja, jag har också bullar. Ja, det är suveränt. Suveränt. Men du? Och vad han spiller då? Ja, nej men. Aj, vad måste jag säga det? Oj. Så här va? Va? Nu är vi på gång i alla fall. Ja. Hur har du tänkt med övervakningen? Och är det 3 stycken som ska sitta på övervakningen? Nej, 2. Och sen 3 inne. Sen varvar man en hela tiden. Du kör ju alla med alla. Ja. Vi checkar. Fortsätt en följer. Bullar och bullar. Ska du ha bulle? Ja. Och kaffe. Det är kaffe. Bulle då. Bulle, ja. Kolla. Oj. Ja, du har lyxbullar. Är det lyxbullar? Det kan du mamma. Nej, men fan, det känns lite bättre om man har lite bulle i magen, vet du. Ja, jag tycker du var lite gossen. Ja, för fan. Jag vaknade 4 i morse. Jaha. Varför det? Du är barn, vet du. Jaha. Är de uppe så tidigt? De bara säger man till så. Jag ska upp, pappa. Ja. Vi får kolla om det regnar, för jag har en kamera ute så. Ja. Det nu. Okej, bullen. Vad ska vi göra? Nu ska sätta ut de här ljusdeketorerna som här går på rörelsen. Ja. Jaha. Ja, ska vi gå in till övervakningen? Ja, vi får göra det. Och se om vi ser någonting. Ja.
Vi ska koppla in datan också så vi spelar in skärmen. Mm. Eller på övervakningsskärmen. Jag har inte hårddisken det. Alltså, du har tänkt, ja, hela skärmen. Ja, ja precis. Just det. Mm. Så där! Yes, nu ska vi kolla i där vi, kontrollpanelen då. Ja. Här har vi dragit upp lite. Vi kan gå in och filma här. Damen kan visa lite för kameran. Olika kameror. Den gick, rampen gick igång. Ja. Ja. Rampen gick igång nu, var det nu. Ja. Men vad fan. Han har problem. Ja, okej. Men... ja, här har vi lite kameror. Mm. Varför blir det så här varenda jävla gång? Ibland när det blir lite dataproblem också. Ja, det är... okej. Sex kameror har vi igång. Ja, du måste stänga ner den där bild i bild. Hur gör man det då? Jag kommer inte ihåg. Plus. Nu ska vi se. Nu har vi en rörelsesensor. Ja. Ja, det var det. Det är den. Det är den. Ja. Den går igång igen. Nu går den igång igen. För de böter... och så du. Mm. Ja. Det är helt extas här. Ja. Kolla den andra kameran. Nu får du berätta lite på kameran också. Ja. Men hur fan var det? Här är en övervakning. Det är i verandan. Verandan. Har vi en kamera? Har vi en kamera? Ja. Sen har vi en kök. I köket. Han har ramlat. Nej, den står lutad bara där. Och sen spelar in. Vad har vi den då? Sen har vi en i vardagsrummet. Mm. Här är bordet vi ska sitta och leka i sen, eller på. Mm, mm. I. Sen har vi en ute på den baksidan. Ja, den lyser igen. Lyser igen. Den, lyser igen. Mm. Den går igång där nere. Ja. Börja spela in där. Nu. Och så slocknar den. Vad är det som lyser? Och så, den tänds igen. Vad är det som lyser där? Det är reflex på en, den här släppvagnen. Okej. Okay. Man måste kolla så att alla spelar in nu. Gå tillbaka till alla. Ja, de spelar in. Bra, tack ska ni ha för visningen och bra gjort, Frankenstein. Det ordnar sig till slut i alla fall. Det ska vi se här. Mm. Och det här, Frankenstein, kan du förklara varför du har en skärm till här? Det är för att då kan vi lägga in det här i filmen. Mm. Ja. Förstår du? Vi, där är svarta grejer, där kommer vi lägga värmekameran. Ja, då har vi tre platser. Aha. Ja. Så det kommer bli mycket mer roligt att kolla på. Det är därför. SB7 mode. Ja, får starta upp det. Men hej förresten. Från till Klasse. Ni som är här. Det är inte Klasse. Så kom och hälsa. Ja, det är skitbra. Du säger ingenting. Du sitter bara i chock och bara gapar så här. Böke! Ja, där jag hade tänkt att nu kommer han. Han kom från fel håll. Ja. Oja! Oja! Oja board! Det måste du säga inför kameran. Nu ska vi köra oja board! Oja board! Jag läste vad det tog. Ja. Jag kan inte säga det där från början. Ja. Vad säger du? Heter det Kia board? Vad säger du då? Va? Vad säger du? Jag säger... Jag säger... Vad heter det? Det heter ju... Kojabord. Ojabord. Det var ju ganska tydligt att det såg ut som en person. Ja, bra jobbat grabbar, fan. Ja, vi försökte i alla fall. Mycket bra, ja. Mycket bra. Ja, vi höll på att sumpa nyckeln nu. Ja. Men vi fick väl inte originalet? Nej, jag tror inte det. Men vi löste det. Vi löste det. Vi tillverkade en nyckel. Ja, okej. Okay. Ja. Träpinn. Ja, det är skitbra. Ställ det här nu. Så. Ja. Men jätteintressant och spännande historia. Och vi får tacka så mycket för att vi fick komma hit. Men... ja, säg så. Och sista ord. Iväg till nästa.
Ja. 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 Ha det bra. Hej. Hej. Hallå, Bullen här. Funderar du på att bli medlem på vår kanal så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet.